Hej, då så är vi live och klockan har slagit 12 på fredagen och vi närmar oss helg. Men innan vi tar helg så kommer vi att presentera en lärarhandledning som handlar om valet. Det är ju rykande aktuellt. Och vi har dessutom helt nya partifilmer på Binogi som gör att det känns extra aktuellt. Och inte minst så har vi en helt ny lärarhandledning som Daniel här har gjort och ska strax presentera. Jag som pratar heter Mats Larsnäs och jag jobbar som CSS på Binogi. Det innebär att jag gör lite av varje egentligen. Till exempel sådana här livesändningar tycker jag är väldigt roligt att anordna och sitta bakom och ratta lite grann och hitta på lite nya saker här förhoppningsvis. Så att det ska bli roligt. Jag gör också lärarhandledningar, sitter i chatten och lite sånt. Jag är också lärare för den delen i samhällskunskap och historia. Men det är inte jag som ska vara i centrum utan det är Daniel. Men först vill jag veta Daniel, vad det här med lärarhandledning, varför gör vi det på Binogi egentligen? Ja, varför gör vi det här egentligen? Jo, det är ju faktiskt en önskan från pedagogerna själva. Vi har över 1200 filmer i Binogi och ibland så vill man få en liten fingervisning vilket håll man ska gå åt i just ett särskilt tema, ett särskilt ämne. Och vi tycker det här är ett bra sätt att både visa på styrkan i det verktyg vi är i Binogi men också styrkan i att faktiskt ha det som ett komplement i den undervisning vi jobbar med. När vi också har andra delar, andra verktyg att jobba med. Yes, det låter ju bra. En liten service till våra lärare helt enkelt. Precis. Nu är det så att det är en livesändning och vi får, tycker jag, utnyttja lite grann att vi är live. Vi är live samtidigt här på Facebook, LinkedIn och YouTube. Och lite senare här på Instagram. Och om ni vill så får ni gärna skriva lite i chatten redan nu. Ni kan skriva till exempel var ni befinner oss i vårt avlånga land. Så får vi en liten hint om var ni befinner er. Det kan ändå vara trevligt. Och inte minst så får ni naturligtvis skriva frågor och kommentarer och så kring det som Daniel presenterar. Vi kommer att fånga upp era frågor här i slutet av själva sändningen. Ja, en sak som vi också vill visa är ju var vi hittar de här filmerna. Och då så ska jag bara kort visa här hur sådär. Att här har vi då att vi ser det här under lärarhandledningar där. Ni går alltså in på Lär dig i Binogi och lärarhandledningar. Och är det så att ni vill skriva in rakt in vad det är för adress så är den så där. www.binogi.se/lärarhandledningar. Så då känner ni till det. Ett ögonblick. Sådär. Så, nu är vi tillbaka. Men vi är också lite grann intresserade, Daniel, vem du är, vad du jobbar med och varför du är särskilt lämpad och har gjort den här lärarhandledningen. Varsågod och prata lite om dig själv. Tack Mats, vad trevligt att du lägger ribban så otroligt högt. Jag tar lite ansats här och springer för att hoppa. Jag heter Daniel Olvendal och är också CSS för Binogi. Men jag har en erfarenhet från skolan. Jag har jobbat som lärare i nästan 20 år. Framförallt för grundskolan senare år. Gymnasiet, SO media är de ämnen som jag har jobbat främst i. Och nu är det inte så att jag har skrivit allt detta själv utan jag är ju faktiskt den som sammanfattat det här till att vara en bra grund för er. Och jag tänkte jag skulle prata lite om Binogi-filmerna utan att prata för mycket. Men det som är lite häftigt med de här filmerna som ni har som ert stöd, ni som jobbar i Binogi, är att ni har ju karaktärer av olika... ursäkta Danny, nu tycker jag att du kom lite i vägen här. Är det någonting du vill säga eller? Just det. Det här är ganska viktigt att nämna. Jag tror jag sätter mig på den här sidan så syns jag även på Instagram. Rösta, hörni. Vi ska rösta snart. En liten påminnelse. Och Danny
ha full koll på röstning. Så ni som har jobbat i Benogi, ni känner till Danny. För Danny, hon utmanar både valsystemet i Sverige, hon visar på hur det går till att rösta och hon har även testat andra valsystem. Så Danny, det är vår kompis vad gäller val och röstning. Jag ska inte hålla er på halster. Jag tycker att nu går vi in och tittar på vår lärarhandledning. Så här ser den ut, vår lärarhandledning om valet. Vi kommer att klicka oss igenom den lite snabbt. Vi kommer inte gå in på grunden i den, men jag hoppas ni tar vara på den. Och den väg som Mats visade er, redan nu ligger den ute. Bakgrunden här, ja, den konstaterar vi snarare att allting vi gör grundar sig i det demokratiska och demokratiprocessen. Och det är ju det som står i läroplanen, Lgr 22, det som står i våra kursplaner. Och att plocka fram alla delar som pratar om vad som ska göra våra elever demokratiskt medvetna, då skulle det här vara 14 sidor långt minst. Men jag har plockat några russin ur den demokratiska kakan. Och är det något citat jag vill lyfta fram så är det väl det övergripande syftet för samhällskunskap. Vårt mål som lärare är att eleverna ska tillägna sig kunskaper om värden och principer som utmärker ett demokratiskt samhälle, samt om demokratiska processer och arbetssätt. Och på så sätt ska undervisningen ge eleverna förståelse för vad det innebär att vara en aktiv och ansvarstagande medborgare. Vi lägger alltså grunden för att de ska bli de som kanske nästa val eller valet därefter också röstar och gör sitt för att få vårt land att bibehålla demokratin. Vi har listat det här också i 5 ämnen och anledningen till att vi gör det är för att alla lärare vill inte ha rena lektionsförslag utan bara vill få den här fingervisningen jag pratade om tidigare. Och därför har vi listat filmer som kan stötta dig i din undervisning i temat vad är demokrati? Filmer som kan stötta dig när vi pratar om hur Sverige styrs. Filmer som kopplar an till just hur man röstar. Det här Danny är särskilt medverkande. Och filmer kopplat till ideologier och partier. Och partifilmerna är också värt att nämna, precis som Mats sa. De är nu uppdaterade. Har ni suttit tidigare i veckan eller veckan före till och med och tittat och planerat inför lektionen, titta en gång till. För nu sträcker de sig ända fram till idag. Eftersom SO-ämnet är så centralt så är ju SO-ämnena det vi främst har fokuserat på här i läroplanen. Men självklart finns det andra ämnen som spelar in. Och jag vet att ni kommer hitta filmer som också stöttar er i andra ämnen. Svenska till exempel kan ta väl vara på temavalet. Vad säger politikerna? Här pratar vi om hur man pratar, vilken information man för fram och så vidare. Och när det kommer till källkritik så har vi tagit med något exempel, men där har vi en helt annan lärarhandledning just inom medier och informationskunnighet, MIKen, som jag också vill rekommendera. Och låt oss vandra vidare in i de härliga lektionsförslagen. Alla lektionsförslag finns här tillgängligt nu och det är ungefär 9 lektionsförslag som ligger. Det är kanske 18 lektionsförslag om vi ska vara ärliga, för att varje lektionsförslag är oftast delat i 2 delar. Det finns en grund och sen finns det också en fördjupning. Är det här allt vi har att komma med? Ja, för just nu. Men det här dokumentet är också ett levande dokument. Det betyder att vi kommer fylla på med nya delar och är det någonting du saknar i det här, någon riktning, någon lektion du skulle vilja att vi har du kanske egna tips, prata med oss så kan vi utveckla det här. Det här är ju som sagt ett stöd för eleverna. Och jag tänkte stanna upp lite i det här, vad säger politikerna, där vi också lutar oss mot etos, logos och patos. Och möjligheten också ifrågasätta, vad är det för information jag får? Så där såg ni snabbt 9 tips. Jag gick inte in i grunden i dem för det här vill jag att ni gör själva. Har ni frågor och funderingar, ja, då är ni alltid välkomna att höra av er till mig. Och det här är en del av det ni gör. Det är inte någonting som ska ersätta all undervisning, ska inte ersätta läroböcker och ska absolut inte ersätta
alla resurser ni har. Och därför listar vi också andra externa resurser som ni kan ha glädje av. Och samma sak här. Har ni önskemål, har ni tankar, prata med oss så kan vi fylla på. Och så har vi gått ett varv. Välkommen åter, Mats. Yes, tack så mycket. Trevligt att höra. Mycket bra tycker jag, Dan. Nu är jag ju nästan part i målet här, men jag tycker att det här är ett riktigt bra material för lärare. Det var nämligen så här att jag själv skulle ha en lektion om valet i veckan, eller hur Daniel? Och då skrev jag så här, är den klar nu? Är det något jag kan använda? Och sådär. Så att det är ett bra material. Det funkade för mig och så att riktigt bra. Och titta igenom, det här var ju en snabb översikt såklart. Så här finns mera. Vi lovade ju också här att komma tillbaka lite från chatten. Vi har en liten fråga här. Vi tar fram den här. Så här skriver jag. Ja, men se där. Och det här är ju lite internt för de som såg introt till det här. Den lilla teasern inför just den här livesändningen då jag satt med små grodor och de här grodorna fick då representera olika partier. Finns det något lektionsförslag med grodor? Nej, faktiskt inte. Men vad gäller de här politiska grodorna som hoppar fram nu här i valdebatten så skulle jag rekommendera lektionsförslaget jag stannade upp lite vid, där vi med etos, logos och patos utvärderar debatten och dessutom funderar på vad är fakta? Vad är åsikt? Så den kan jag rekommendera om man vill ha ett grod lektionsförslag. Har vi någon mer fråga? Nej, det verkar nog vara lite tomt där. Så att vi får väl... Och vi har inte jag vet inte riktigt var de har... var ni finns i landet heller. Men vi får lösa på det helt enkelt. Men vi kan ju säga det som jag sagt några gånger. Jag säger det gärna igen. Har ni frågor, funderingar, hör av er. Ni är alltid välkomna att höra av er till Benogi. Och har ni önskemål om nya lärarhandledningar, är det saker ni funderar på kring filmerna vi länkar till, prata med oss. Så. Och där kan man då skriva frågor till supporten på chattsidan, men man kan också skriva frågor eller följa oss på sociala medier. Vi heter Benogi Sverige, Benogi Finland på alla plattformar egentligen. Och vi finns på Facebook och vi finns på LinkedIn. Vi finns på YouTube och vi finns på Instagram. Så där kan man, och här sänder vi, kanske ni har märkt vid det här laget, vi sänder ju livesändningar. Så det är bara att hänga på och följer ni oss så får ni också lite pling om att nu så är det dags liksom, att kolla in vad Benogi hittar på för något. Så, där så tänkte jag att vi skulle runda av och önska alla en trevlig helg. Helt enkelt så kommer vi att ses snart igen. Och glöm inte att rösta. Tack Danny, tack för att du är med oss. Hej då!